Hej, vad roligt att du hittat min bilkanal på nätet. En del undrar varför vi så sällan testar sydeuropeiska bilar i Trafikmagasinet. Svaret på det är ganska enkelt. Vi tittar vilka bilar som säljer mest på marknaden, vilka bilar som det finns mest av ute i trafiken, och då blir det automatiskt att man kanske inte testade så mycket bilar från Italien. Men visst testade vi Alfa och vi testade Fiat, och i det här programmet från 94 så ger sig Christer an en Alfa, precis som många av er vill se. Här kommer den. Ja, hej och välkomna till Trafikstudion här i Falun. I veckan träffade jag en tjej som berättade att hon har svårt att hålla fartgränserna ibland, och vem har väl inte det handen på hjärtat. Skillnaden är att den här kvinnan, ja, det är landets nya kommunikationsminister. Bilen här i studion, ja, det är en Alfa Romeo, och köpte man en Alfa för några år sedan, då fick man ha bra kontakter med verkstaden. Men det har hänt en hel del sedan dess, det visar vår test av Alfas nya småbil 145. Apropå bilverkstäder då. Vem tar egentligen ansvaret för bilen när vi lämnar in den på service? Ja, självklart är det verkstaden, säger du, men var inte så säker på det. Lars från Falun lämnade in sin Mazda 626 på en bilverkstad för reparation av en liten krockskada. Bilen blev inte klar under dagen utan lämnades olåst kvar inne på verkstaden. Precis som man brukar för att snabbt kunna utrymma händelse utav brand. Men under natten blir det inbrott på firman och Lars stereoutrustning försvinner. Trots att stölden sker inne på verkstaden så blir det Lars som får ta stölden på sin försäkring och betala en självrisk på 2200. Jo, först då vägrade de att betala min självrisk. Och tyckte det var konstigt. Men sen så, efter jag hade lirkat ett tag till, så kom de med det ultimatum att om de skulle betala min självrisk så fick jag lov att köpa grejerna av dem. Va? Och de var mycket dyrare. Ja, hur konstigt det än låter så visst har verkstäderna rätt att strunta att betala självriskerna, även om många gör det på eget bevåg. Konsumenttjänstlagen säger visserligen att verkstäderna är skyldiga att ersätta skadorna, men att man ska ta hänsyn till försäkringar som bilägaren har. Ja, hur kommer det sig att det inte är solklart att verkstaden är ansvarig för bilen när den är i en besittning? Det finns en sak som då kallas presumtionsansvar. Har besittningsrätten övergått till oss, då har vi ett ansvar för fordonet. Men ändå när det sker en sån här skada, i det här fallet en stöld, så är det inte ni som ersätter? Nej. Du har i försäkringsdelen så är det då två försäkringar inblandade. Du har då kundens försäkring på sin bil och sen har du våran försäkring för företagen och mottagna varor. Vore det inte logiskt då att det är er försäkring som drabbas? Det vore logiskt, ja, men där har du då problematiken med självrisken. Att då finns det inga regler som säger att det ska vara den eller den försäkringen, utan då väljs det den försäkringen med den lägsta självrisken. Och det är oftast kundens? Ja. Resultatet av det här är att utbetalningarna på bilägarnas försäkringar blir större än verkstädernas, vilket naturligtvis leder till, just det, högre premier för bilägarna. Det här, det tycker vi på Trafikmagasinet, är helt åt skogen. Sen vi uppmärksammade Lars fall så fick i varje fall han självrisken betald av verkstad. Men jag hävdar bestämt att vi ska kräva att verkstäderna står för den här kostnaden, speciellt med tanke på den ofta rejäla timpenning som man debiterar oss. Det är alltså inget orimligt krav, tycker jag. I intervjun så valde Lars att vara anonym för att slippa obehag, inte från verkstaden i det här fallet utan från tjuvarna. I den affär där Lars tittade på en ny stereo, där hittade han också sin gamla stulna. Den var inlämnad för reparation av tjuvarna. Mm.
Nu på söndag, den 3 september klockan 5 på morgonen, så ska vi här i Sverige gå över till högertrafik. Ja, det var datumet det, men frågan vi vill ha svar på är vilket år Sverige införde högertrafiken. Vem är hon då, kvinnan som utsätts till landets nya kommunikationsminister? Hennes namn är Ines Uusmann och hon ska styra oss rätt i trafiken under de närmaste åren. Jag bjöd Ines på en tur i tunnelbanan, nyfiken att få höra hur hon ska påverka trafiken de närmaste åren. Frågar dig först, tunnelbana, åker du det ofta? Ja, jag åker tunnelbana och Roslagsbanan varje dag till jobbet. Vad har du för förhållande till bilen? Jag tycker om bilen, jag har själv bil och jag åker bil särskilt på landet men också här i Stockholms län. För det är ju inte överallt som vi har så här bra kollektivtrafik som vi har i innerstan. Och framförallt inte om man ska ut och komma hem sent på kvällen. Då kan man behöva använda bilen också här. För många är ju bilen en hobby och din företrädare han jobbade för att underlätta för att göra det billigare för entusiasterna. Hur ser du på det? Det är något som du kan tänkas fortsätta? Ja, jag satt ju i trafikutskottet i riksdagen i förra mandatperioden och där hade vi inga delade meningar mellan de olika partierna om den saken. Okej, då ska vi ta. Ja, bilentusiasterna kan andas ut. Ines har förstått värdet av bilen som fritidsintresse och grundinställningen till bilen är positiv. Självklart ska vi ha bilar och bilen i vårt land är nödvändig för att vi ska ha bra kommunikationer. Vi är ett så glesbefolkat land och vi är så avlånga. Så att bilen är jättebra. Du själv kör en hel del bil har du berättat. Har det hänt att du har kört för fort någon gång? Ja, det har jag säkert gjort någon gång. Men jag har aldrig kört så fort så att jag har åkt fast. Eller hade kanske mera beror på att man när det gäller tätorter eller farliga områden. Där är jag väldigt försiktig. Så där slarvar jag inte. Däremot så kanske jag slarvar på motorvägen någon gång. När det gäller yngre förare då börjar man ju övningsköra redan från 16 år. När det gäller äldre förare däremot så verkar det väldigt ömtåligt för politiker att ta i den frågan. Är du beredd att göra det? Ja, det är ju så att det är ju hemskt individuellt när det gäller äldre förare. Och jag tror att det är väldigt svårt att sätta några stelbenta gränser på 60 eller 65 eller 70 år och sådana saker. Det finns säkert de som är i 50-årsåldern som kanske inte... Nu ska vi åka här. Ja. I 50-årsåldern så är det som inte borde ha körkort. Ja, ja. Och det där är en fråga som handlar om lämplighet och som handlar om utbildning egentligen för alla generationer. Vi åker tunnelbana just nu och jag läste någonstans att du vill satsa på utbyggnad utav järnväg. Är det på bekostnad då utav biltrafik och vägar eller hur ska man se det? Ja, järnvägen är bra för två saker. Där det finns mycket människor som ska transporteras, till exempel här i Mälardalen. Men också i södra Sverige på västkusten. Sen är järnvägen väldigt bra också för tungt och skrymmande gods. Och sen är bilarna bra för andra saker, inte minst i glesbygden och där måste vi värna bilismen. Okej, en sista fråga. Om du skulle bli gästförare i Trafikmagasinet, vad skulle du förverkliga för bildröm då? Ja, kanske att köra den där gamla PV:n som mina föräldrar hade när jag var 7 år som var deras första bil. Tack, lycka till! Tack. Ja, ministern är välkommen till Falun. Vi ska se till att PV:n är framkörd. Ines Uusmann betonade flera gånger att frågor om trafiksäkerhet kommer att ges högsta prioritet. Och varför inte börja med att granska hur olika lagen tillämpas? Hur det till exempel är möjligt att en fortkörning i ett län kan betyda en varning medan en fortkörning i ett annat län kan betyda indraget körkort. Det här är orättvisor som vi kommer att granska i ett kommande trafikmagasin. Hejsan, jag heter Ella Blad. Jag bor i Täby i Storstockholm. Jag har en dröm. Jag vill köra en lastbil, fullastad, 24 meter, 60 ton.
Att stiga upp i en Volvo FH16 är nästan som att klättra till himlen om man som Ella är van att sådär lite halvelegant glida ner bakom ratten i en Mitsubishi till vardags. Oj. Första gången jag sitter bakom sån här ratt. Det finns spakar och grejer. Ett 24 meters vrålåk i miljonklassen med en 16 liters motor, dubbla kamaxlar och hela 16 växlar att välja mellan. Lars-Åke Weimar är utbildningschef på Hisingen och fick uppdraget att lära Ella köra lastbil. De är på vänstra sidan. Jag strömmer på också. Nu kan du ställa in den. Oj, här åker jag upp. Ja. Här åker jag ner. Och sen så... Smidigt. Upp med den röda. Så, och då tar du femman. Nu kan du pröva att starta motorn. Men innan dess, då ska jag ha säkerställt på mig. Ja. From Caroline to Alabama and on down that Georgia line. Well, I've seen lots of pretty girls, but none as sweet as mine. And as I put the miles behind me, with the headlights a burning bright. Gotta keep these wheels a rolling, cause I'm a coming home tonight. Ain't got time to shoot the pinball or to get the radar blue. Gotta keep these wheels rolling, cause I'm a-coming home to you. Well, I know my baby's waiting, she's the sweetest you've ever seen. Gotta keep these wheels rolling to my truck driver's queen. Hallå! Hejsan! Hur har det gått? Det har gått bra! Ja, skönt att höra. Det är svårt. Ja, det var helt annorlunda än jag kunde föreställa mig. Det var mycket saker man skulle tänka på. Speglarna, man ska tänka på växling. Man ska tänka på andra som är på vägen också. Var det tungt att köra? Nej, det tyckte jag inte. Det finns ju servostyrning så att jag kände den här tyngden, det kände jag inte alls. Nu är det vi som hoppar av det och blir lastbilschaufför nu, eller? Jag får nog kanske fundera eller överväga. Jag får återkomma. Lars-Åke, sköt oss bra. Jajamensan, det går fint. Det sitter i gamla traktor och man kör traktor från barn. Ja. Du får passa på att ta en repa till medan vi har den här till oss. Det ska jag göra. Okej, okay. Lycka till. Well, I know my baby's waiting. She's the sweetest you've ever seen. With big blue eyes and sparkles, she's my truck driver queen. –75 kilo, lyftes en meter upp i luften på en sekund. Där har du en hästkraft. Kilowatt är ett annat sätt att mäta hästkrafter på. Nu undrar vi, hur många kilowatt går det på en hästkraft? Slarv och dålig kvalitet knäckte Alfas rykte på 70-talet, men det försöker man hämta igen med modeller som den här, den nya småbilen 145. Och den här är till och med en av huvudkandidaterna till hederstiteln Årets bil i Europa. Med en försäljning av bara ungefär 10 bilar i månaden i Sverige totalt så hör ju inte Alfa direkt till de största märkena. Nej, men kanske blir det ändring på det nu. Ja, varför inte? Den här lilla 145 tycker jag i alla fall är intressant. Inte minst beroende på formerna. Ja, den ser ut, ska vi säga, som en förminskad minibuss nästan. Mm, och det finns en klar anledning till det, för det gör den praktisk. Kantigheten gör att man får fina utrymmen. Och då har man också bekvämlighet, både när man kör på landsväg som här i motorvägsfart ungefär 110. Eller om man skulle vilja välja att köra den in i stan. De behändiga måtten gör att den är lättkörd och rent av rolig att köra. Ja, och det är väl typiskt Alfa det här med körglädje. Ja, visst är det det. Och 145 har faktiskt fått en god portion av just körglädje. Alfan, den är 4,10 lång och det är ju några centimeter längre än både Golf och Astra. Och det här märks också väldigt väl i innerutrymmena. Ja, det gör det. De här extra centimeterna är viktiga och jag sitter riktigt bra trots att jag är lång. Ja, det går att sitta bak också riktigt bra. Ja, visst gör det. Framförallt så är den inre takhöjden bra bak. Släpvagnsvikten, den är 1100 kilo och det är lite mindre än konkurrenterna. Mm, det är det, men lastutrymmet är hyggligt.
Ja, två stora och två små resväskor går in i halvkombikarossen. Mm. Och den här täckskivan över lastutrymmet är faktiskt standard. Ja, det här med körglädje var vi inne på förut, Christer. Ja, och vi kunde inte låta bli och ska vi säga rasta Alfan lite grann. Ja, Alfan är snäll att köra och mycket följsam också på elaka vägar. Och det här märker vi också i en nödsituation. Ja, visst undrar man över provet. Maxlasten är ju 320 kilo och det lastar vi upp. Vi har ju gjort många körningar både med tomma och med full bil. Och sen kör vi testerna och vi börjar med 60. Ja, det går som på räls, som åka go-kart nästan. Ja, det är det faktiskt. Den är mycket snäll att köra. Och det är inte något heller problem att köra i 70, titta själva. Okej, det är väl lite slängigare, men visst är det bra. Så sammantaget i trafik blir det tre rattar. Det där med totalekonomi och Alfa har inte hittills gått särskilt bra ihop. Nej, andrahandsvärden har varit låga och det går att göra prisfynd. Ja, det gör det. Dessutom så är nybilspriset högt. Den här 1600 kostar 154,9 och det är mycket det. Men servicekostnaden, den är förhållandevis låg. Ja, vi sparar 514 kronor för var 2000 mil. Det är billigt det. Reservdelspriserna har faktiskt också gått ner. Den enda plumpen i de här exemplen är väl bromsbeläggen fram för 744. Det är väl lite högt, men annars så är det rätt så låga priser. Bensinförbrukningen under testperioden den låg på strax under 0,8 i snitt och det får man beteckna som ganska hyggligt. Ja, tycker jag nog. Det här är förresten en liten kul detalj, den här piken som håller locket på plats när man tankar. Ja, andrahandsvärdet är det stora frågetecknet, så totalt blir det bara två rattar för ekonomi. Alfa har ju behållit den här boxermotorn med motlyggande cylindrar från den tidigare 33-modellen. Och det är ju en riktigt hygglig motor. Ja, det är det väl, men den har inga direkta fördelar, så varför krångla till det? 1600 kubik och 103 hästar. Här ser vi en av nackdelarna med en boxermotor. Det är det här virvaret, ormbot av rör. Och det beror just på att cylindrarna ligger mot varandra. Då blir det en sån här lösning. Men här ser vi annars en eftergift åt Alfas sportiga arv. Det är en väldigt kraftigt dimensionerad kränghämmare och det är typiskt för Alfa att ge den bilen sportiga köregenskaper. Sånt där hittar man annars bara på högprestanda bilar. Ja, här i bakvagnen hittar vi sannolikt inte särskilt mycket Alfa Romeo. Hela bakvagnen är nämligen ett arv ifrån koncernkusinen Fiat Tipo. Och det är i och för sig ingen dålig lösning. Nej då, titta hur fint hjulen följer vägbanan också på vår gropiga testväg. Tekniken totalt sett, ja, den är inte speciellt märkvärdig och det blir också bara två rattar. Skyddsbalkar i dörrarna, bältesåtstramare, det är standard, plus att karossen är extra stark runt passagerarna. Sen finns det dessutom skumbalkar i klädseln i dörrarna och hela interiören är mycket slät. Allt naturligtvis för att minska skador vid en olycka. Och krockkuddar är standard både till förare och passagerare. Inte illa. Ja, här hade vi plats för både en stor bältestol och babyskyddet även i baksätet. Och fram var det definitivt inga problem med babyskyddet. Instrumentpanelen är väldigt svängd, men det var ingen nackdel för stolen står väldigt stadigt istället. Och som synes, det är gott om plats för ett barn som är ganska stort att sitta här fram också. Lacken, ja, den är vattenbaserad. Ingen freon används varken i bilen eller i tillverkningen och inte heller lösningsmedel förresten. Nej, plus att alla plaster är märkta och det ger en så hög återvinningssiffra som hela 96%. Mm. Och dessutom så är avgasutsläppen de lägsta i klassen i Europa. Ja, det är nog inte helt fel att säga att Alfan tar ganska stor miljöhänsyn. Totalt blir det när det gäller den här rubriken tre rattar. Garantierna för den nya Alfan är faktiskt riktigt generösa, eller vad säger som 2 års fabriksgaranti utan milbegränsning, 8 års rostskydd, 3 års vagnskada, 3 års lackgaranti och dessutom en Europaassistans på 1 år för, ja, kan säga en slags non-stop-försäkring. Och tittar vi sen på utrustningen,
Där vi har centrallås, vi har elspeglar, vi har ställbar ratt. Det är ju visserligen bara i höjdled, men i alla fall. Sen finns det naturligtvis också servostyrning. Det finns också krockkudde för föraren och passageraren. Vi har också ABS-bromsar, låsningsfritt bromssystem och vi har bakhjulstorkare. Jo visst, men det får man ju också betala för, så totalt blir det ändå bara 3 rattar. Och totalt ger det 13 rattar för Alfa 145. Om vi jämför med tidigare tester så ser vi att det är lika mycket som Opel Astra har fått och bara en ratt sämre än klassledaren Volkswagen Golf. Ja, vad tycker ni? Inte så illa, va? Men faktum är att det låter minst lika bra om jag tar bort händerna och tekniken får ta över. Ja, kanske är det rent av så att trafiken skulle bli säkrare om vi tar bort händerna från ratten och låter tekniken ta över. Ja, det handlar inte om någon framtidsvision. Bilen med inbyggd autopilot finns redan idag. Föraren kan tryggt slappna av medan 18 kameror registrerar vad som sker utanför bilen. En dator läser av vägmarkeringar, kollar in medtrafikanternas läge och anpassar farten till den fartgräns som gäller. En undanmanöver eller omkörning ingår också i det som autopiloten klarar av. Ja, det var Mercedes som tog initiativet till samarbetet mellan Europas 13 biltillverkare för framtida tekniklösningar, ett unikt utbyte av teknik. Porsches bidrag är ett avancerat varningssystem som mäter friktionen mellan däck och vägbana. Föraren ska i tid få reda på om man kör för fort i förhållande till väggreppet. En dator i bilen väger också in en väderprognos som tas emot per satellit eller RDS-radio. Och automatiken tvingar föraren att lätta på gasen. En mycket avancerad lösning för snabba sportbilar. Ja, om den här lösningen från Porsche kan vi säga att den är lite grann av det extravaganta slaget. Men det finns också exempel på mer ekonomiska, praktiska lösningar. Då handlar det om den tunga trafiken. Ja, varje minut som en lastbil står i kö medan kunden väntar på gods kostar stora pengar. För att inte tala om slöseriet med tomkörning hem efter leverans. Via satellit kan nu hemmakontoret utbyta information med föraren och planera för maximalt utnyttjande av sitt tonnage. Nya köruppdrag matas ut via en skrivare. Och efter slutfört uppdrag så kvitterar föraren och kan ledas vidare till nästa köruppdrag. Ja, trafikledning via satellit, det är en lösning som man tror på i hela Europa för att klara den tilltagande trafikstressen. Ett öga som håller koll på bilen framför och ser till att du aldrig kan komma närmare än att du kan stanna. Ja, bland annat Volvo visade upp en vad man kallar intelligent farthållare. Farthållaren aktiveras på vanligt sätt men skiljer sig genom att fordonet nu följer trafikrytmen. Signalen reflekteras och datorn anpassar bussens fart exakt på kilometern till bilen framför och bromsar den, ja då bromsar också bussen. Ja, de 3 största fördelarna då med den smarta farthållaren, det är förstås att avståndet till fordonet framför är konstant. Sen är det komforten för föraren. Det är betydligt bekvämare att köra under de här förutsättningarna. Och sen kan också miljön komma att påverkas positivt eftersom en jämn hastighet ger det mindre utsläpp. Ultraviolett ljus, ja, det är en svensk innovation som Volvo och Saab utvecklar och det var kö bland de 200 journalisterna i Paris i veckan för att få uppleva hur halvljuset blir lika effektivt som helljus utan att blända mötande, och det är det som är grejen. Jag börjar med vanligt halvljus. Ni ser skillnaden när jag blinkar till med UV-ljuset här. Jag går tillbaks till halvljus och nu är siktsträckan bara 65 meter och några gående kan inte jag upptäcka förrän UV-ljuset kommer och siktsträckan blir dubbelt så lång. Ja, med den här svenska innovationen så skulle mörkerolyckorna kunna minska radikalt. Ja, det är en helt otrolig upplevelse att köra med ultraviolett ljus. Att ha lika bra sikt som helljus och ändå inte blända mötande trafik.
Redan om någon vecka så ska Vägverket, som är på bettet i den här frågan, ta ställning hur det blir för svenskt vidkommande, och kanske sitter det UV-ljus som standard i våra bilar redan från nästa år. Tyskland beskrivs ibland som det sista landet med fri fart. Men också tyska motorvägar har fartgränser. Vi undrar, hur hög är den rekommenderade maxfarten? Du får tre alternativ. Är den 90, 130 eller 150 km i timmen? Nu adderar du ihop svaren och skickar in slutsumman till 1 plus 2 plus 3, Trafikmagasinet, 791-18, Falun. Och senast den 1 november vill vi ha ditt svar. Och första priset är som vanligt en personlig nummerskylt till ett värde av 5 000 kronor. Ja, och hittills har Vägverket sålt personliga nummerskyltar för 30 miljoner kronor. Pengar som Vägverket lovar inte ska gå till att täcka upp vårt budgetunderskott, utan för att främja trafiksäkerheten. Ja, och hittills i år så har man betalat ut 6,5 miljoner till olika projekt. Och en del är ju lite mer udda än andra. Eller vad sägs om Umeå universitet som har fått pengar för att på syntetisk väg framställa vargurin? Det är tänkt att vargurinet ska kunna användas som viltstängsel. Vi vet ju att älgar och annat vilt flyr utav naturliga orsaker lukten utav varg. Funkar det här i praktiken också? Ja, man tror det. I höst så sprider man i alla fall vargurin ut med 25 mil svenska vägar runt om i Sverige. Effekten sitter i 9 månader och kostnaden är mycket lägre än vanliga traditionella viltstängsel. Kul idé. Vi får fortsätta rapportera om det. Ja, visst. Om bra begagnat köp ska det handla i nästa trafikmagasin, och i det programmet så ska jag köra något riktigt extremt, nämligen Europas största gruvtruck. Missa inte det, vi syns om 2 veckor. Hej då! Hallå, hallå. Se upp för tryck 72. Trafikmagasinet är i farten.